Jeg tror at elven ble en symbol for alle de som ville åstadkomme noe i fråga om miljø og bevarende av natur. Det tror jeg var det utslagsgivende. Og sen bidrog til det at det fanns ingen enhetlig oppfatning innom regjeringen. Og derfor fanns det heller ingen som gikk ut til forsvar for en utbyggnad av elven når frågan vel ble politisk. Du mener at argumenten egentlig ikke var så særskilt saklige, utan at det var mer argument av den typen som du nevnte? Ja, jeg tycker at det finns en saklighet i at man bevarar en av våra älvar i sitt ursprungliga skikt, därför att vi har som land råd att bevara olika slag av kultur eller naturlandskap. Men jag ser ingen saklighet i att man ska nödvändigtvis bevara fyra älvar orörda, eller att man måste bevara just den älv som hade varit gynnsammast att bygga ut ur kraftekonomisk synpunkt. Ja, hur ser du på det här beslutet idag nu, ett och ett halvt år efteråt ungefär? Jag tycker alltjämt att det är en, kanske starkt ord att säga, en tragedi för den befolkning som bor i Vindelälven. Men jag betraktar det som en väldigt tråkig historia ur norrländsk synpunkt. Ja, vad hade ni kunnat erbjuda befolkningen i Vindelådalen? Vi hade kunnat erbjuda dem en del jobb under en 10-15 år framåt. Det hade haft i konsekvens att man hade byggt ut de sociala anordningarna. Man hade kunnat få ett bra vägväsen. Man hade kunnat få en bas därmed för en utbyggnad av turistindustri, om det nu är något som går att göra levande i Norrland. Det har man nu gått miste om, tycker jag.